Så det är dags att få ut hönsen i äggmobilen alldeles strax. Nu har gräset börjat växa här i Sundhult, klimatzon 4. Så nu rengör vi äggmobilen inuti ordentligt så att den är ren och fin till sommarens säsong. Och med ha koll på reden och sånt också så att de är rena och fina. Vattenpassen på dragkroken så vi vet att vi har ställer en ny nivå så äggen rullar lagom hårt mot väggarna där inne och stödbenen är smorda och stödhjul och smort och allting ska fungera bra till denna säsongen, utomhussäsongen för hönsen. Så snart får de komma ut i äggmobilen igen.